älskling. Vad tittar du på? Va? Vad tittar du på, älskling? God morgon. God morgon, älskling. Hej, hej. Hej, hej. Har du sovit bra? Hey, sunshine. My sunshine. Hey. Hey. Hello, my sunshine. Hey. Hey. Ja, ja, ja. Var det mycket titta på där? Va? Det är 2 veckor. Min lilla stjärna. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never notice how much I love you. So please don't let my sunshine away. La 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 la, li li li